Jajamän. Och för enkelhetens skull så tar vi hit en patient som har samma namn som jag. Jan de Laval, välkommen fram på scenen. En applåd! Ah. Som en teaterman, applåderna. Ja, du känner. Och klädd som en sådan också. Det är klart det ska vara lite fint. Men den här scenen har du inte varit på? Nej. Den är ny. Slå dig ner. Den är ny. Jan de Laval, skådespelare, framförallt regissör. Får jag fråga publiken en sak till att börja med? Det tycker jag absolut. Mm. Kan ni ta och svälja bara lite luft eller lite saliv eller någonting? Svälj. Mm. Så. Och sen så undrar jag om du i blåa tröjan, om du kan tala om hur man gör när man sväljer. Men gör det nog bara. Är någon annan som kan tala om hur man sväljer? Va? Hjärnan. Säger du till hjärnan, svälj. Och så svälj. Eller? Svälj. Gör den? Ja. Är det inte du som ger order till hjärnan? Det händer. Han har en fru också. Det är bra. Då har man en fru behöver man ingen Google. Behöver man ingen hjärna, trodde jag skulle säga. Ja, det är inte lätt. När jag fick en stroke för 3,5 år sedan och hamnade så småningom på Stockholms sjukhem. Och där äter man tillsammans med de andra patienterna. Och då var det en farbror som satt mitt emot mig och han kunde inte svälja. Så han frågade mig hela tiden, hur gör du när du sväljer? Jag ser ju att du sväljer, hur gör du? Och det är omöjligt att svara på. Eller hur? Ja, det rent fysiska är ju jätte... Jag försöker tänka, skjuter jag fram tungan? Startar jag någon salivutsöndring? Eller skaffar jag mig ett kraftigt underbett och sen drar tillbaka? Skriv upp det så ska jag liksom se om jag kan... Hur fick du din stroke? Slå den ner nu. Nu ska jag slå den ner. Tackar. Vad hände när du fick din stroke? Det var så här att jag är väldigt intresserad av fjäderfä. Alltså höns, anker, gäss och så vidare. Och som månskensbonde har jag hållit på i nästan hela mitt liv att föda upp kycklingar och fina hönsraser, lantraser, väldigt eleganta. Dyrar. Och de köper man befruktade ägg. Och så kläcker man dem i en liten äggkläckningsmaskin och så får man fantastiskt vackra djur. Sen har jag en liten hund. Och som också är väldigt förtjust i kycklingar. Och så fram på vårkanten här 2015 så släppte jag ut de här små kycklingarna i en väldigt ordentligt inhägnad som jag hade gjort. Och så kom jag ut och då var hade hunden grävt sig under och hade en kyckling i munnen. Och jag som alltid haft kort stubin blev fullständigt tokig. Så jag vrålat i den här hunden. Jag ska inte göra det nu för att då kommer jag få en ny stroke här och det är väl inte så bra. Fick stroke på hjärtat. Ska du ha stroke någonstans så rätt plats? Ja, precis. Att det var ett riktigt så där raseriutbrott. Och då kan man säga att för alla som får stroke så finns det olika anledningar. Det är väldigt individuellt har jag förstått att det sätter sig på olika vis. Men jag hade redan hjärtflimmer och jag hade diabetes och förkylning. Men jag var lite multisjuk överhuvudtaget men glad ändå på något sätt. Tills det här hände. Och då vaknade jag på morgonen efter jag hade skällt ut hunden. Eller på natten. Det här var på landet i Småland där vi har ett torp. Så jag vaknade på natten för att gå på pottan helt enkelt. Och
då kunde jag inte röra, jag kom inte ur sängen så jag kunde inte röra vänster ben och lägga det över sängkanten. Och då tänkte jag, vad fan är det nu då? Nu, benen kan ju somna så där ibland va? Så att man, och pirra lite. Så att jag tänkte jag får ta, jag tar handen, armen och lyfter ner benet. Det fanns ingen arm och hand där. Det var helt dött. Den bara låg där. Och då, klockan var 4 på morgonen, mitt ute i skogen. Och då kan man säga att den totala, om man kan tänka sig det, paniken slog in hos mig. Alltså nu var det någonting som var riktigt fel. Och min fru vaknade och hon råkade vara sjuksköterska. Och hon sa att du har fått en stroke. Och så att det var direkt, och hon ringde ambulansen och det kom då en vårdhärva in som var, jag måste säga, fantastisk i Sverige. Jag har aldrig varit på sjukhus förrän jag då var 67 år. Jag har varit hälsat på någon gång bara, men inte varit inne själv. Och då kom det en ambulans, hämtade mig, körde mig till Eksjö lasarett. Och där de har en strokeavdelning. Och där fick jag ligga och vänta. Och upplevde du att du fick vänta? Vad sa du? Upplevde du att du fick vänta? Eller? Ja, men det gjorde ingenting, för jag tyckte det var rätt skönt. Ta det lugnt. Och så fick jag vara där i 3 dagar. Och sen så fick jag, som jag tyckte var väldigt flott, alltså, jag fick ambulansflyg från Jönköping till Stockholm. Och det var häftigt. Det var riktigt kul, det måste jag säga. Att ligga där orörlig och titta upp på ett fönster mot himlen. Och så här. Får man en del tankar om saker och ting. Ja, och sen kom vi till Karolinska och det var ett helvete, tycker jag. Därför att jag hamnade på en avdelning som, för det första, man kom upp där du hade jobbat, det huset. Ja, jag tar inte illa. Nej, du var inte där. Det här var skönt. Ja, men där hände det så här, första natten att jag frågade nattsköterskan om jag kunde få ett glas vatten. Och hon tittade inte ens på mig och lyssnade inte, utan gick ut. Och jag tyckte det var trist. Jag sa till dagsköterskan då att i natt frågade jag efter ett glas vatten. Men jag fick inget, hon tittade inte ens på mig, nattsköterskan. Ja, vi har ett litet problem där, för att hon talar inte med män. Mm-hmm. Ja, det var ju så. Och därifrån kom jag sen till dit jag ville egentligen, till Stockholms sjukhem. Och det var väldigt bra på väldigt många sätt. Utom denna ständiga broccolipaj som alla sjukhus serverar jämt och ständigt. Jag ska säga till dem. Säg till dem att det blir tråkigt. Erik, du antecknar. Ja. Broccolipaj. Tråkigt i längden liksom. Sådär. Men vad fick du för behandling då? Jo, där var det rehabilitering. Mm. Och det innebar, det var väldigt bra. Alltså, det var 9 på morgonen till 4:30 på eftermiddagen, så var det olika sorters gymnastik och balansövningar. Och, ja. Spela boll gjorde vi också, till exempel. Det här var ju på i augusti 2015. Och behandlingar, ja, det var träning. Mm. Jag tyckte det var väldigt bra. Det var trevligt där på något sätt. Med trevlig personal och det är trevligt. Det var respekt för alla. Men det var ju roliga medpatienter. Alltså, kan man säga. Ja, men det var liksom, om man inte har varit i den här världen, så sjukvärlden, då får man ju se saker som man aldrig i sitt liv har kunnat föreställa sig. Att hur det är med människor så där, va. Det är ju han som inte kunde svälja där till exempel. Så var det den här killen med vattnet då, som
Det var en kille i 40-årsåldern som stod, man äter tillsammans i en stor, man har ett allrum. Va? Och så står där är en bänk med vatten och frukt och kaffe och te och så här. Och där står en kille som jag hade pratat lite med och hämtade ett glas vatten. Och så gick han fram till mig och frågade, vet du vad, man kan få tag på ett glas vatten? Mm, mm. Han sa, du hämtade just ett glas vatten, du har ju ett glas vatten i handen. Ja, men var kom det ifrån? Sa han. Ja, du hämtar ju det där borta. Han sa, jag förlorar närminnet totalt. Så då jag kommer inte ihåg någonting. Han frågade varenda gång han skulle gå tillbaka till sitt rum. Man tvungen att fråga någon, du, vilket rum har jag? Alltså 15 gånger om dagen. Ungefär. Var det något som skrämde dig? Eller, nej, nu jag, kan du se lite det humoristiska, nej, i det. Jag visste, alltså, de hade ju undersökt, vad heter det sådär, som man rullar, sådär tuber man rullar in i? Datortomografi. Ja, de har gjort datortomografi. De hade sett att jag hade två små proppar. Så de har gjort det senare och då har de sett att det har funnits små R efter två små proppar tydligen. Mm. Men och alla andra prover och så det var ju rätt. De gjorde väl allt man ska göra. Jag kan kommentera det, just det här med att du vaknade med symptomen. Det är många som gör. Och antagligen insjuknade du då. Ja. Men om man tänker den här urakuta behandling som jag skissade på, när man vaknar med, då måste man räkna tiden från att man gick och la sig. Så det gör att man kan inte, ja, nu för tiden kan vi ibland sträcka den här urakuta under speciella villkor. Ja. För att, men annars är det mycket som talar för att man insjuknar precis i samband med att man vaknar faktiskt. Jaha. Jag hade 4 mil till sjukhuset, så det var liksom... Ja, men ni gjorde ju rätt när ni ringde ambulansen. Ja. Ja. Och behandlingen, efterbehandlingen och den, rehabiliteringen? Efterbehandlingen var... Ja, alltså, det som jag skulle vilja, som vi har pratat om här lite också på Hjärnfonden, som är det önskemål som jag och många andra som har haft stroke har, det är att plötsligt är det slut. Plötsligt, man har varit på Stockholms sjukhem, vilket var mycket bra, i 4 veckor. Och nu blir du utskriven. Ja, men vad ska jag göra då? Liksom? Ja, du får med dig en rollator hem. Jag vill inte ha någon rollator. Aldrig i livet. Eller ja, det kommer jag väl att få, men jag menar, då ska det vara verkligen tvingad. Jag går inte med rollator för... Jag gjorde det en gång till ICA runt hörnet och då träffade jag precis alla jag känner i kvarteren. Och då tänkte jag, här måste jag sluta med, det går inte. Liksom. Men började du träna mer då? Så att, för nu... Ja, och då tänkte jag så här, nu måste jag ju fortsätta träna. Och då fick jag reda på av en väldigt, väldigt trevlig fysioterapeut, heter du numera, och förut heter det... Sjukgymnast. Ja, det gjorde du. Jag kan aldrig lära mig det. Mm. Och hon gav mig några telefonnummer. Och då gick jag på en intensiv rehabilitering på Liljeholmen, som jag inte kommer ihåg vad den hette. Men det var exklusiv, bara 4 deltagare. Och höll på från 9 till 4 varje dag i 3 veckor. Och då tänkte jag, det blir bra. Jag gillar att träna hårt och mycket. Det blir jättebra. Och så kom jag dit. Och sen så tänkte jag, ja, det är väl 4 gubbar då, som ska hålla på där och sträcka på benen och sådär. Men det visade sig att det var 3 stycken damer, kvinnor, tjejer. En på 29, en på 36 och en på 42. Och så jag, 70 då. Och då tänkte jag, vad beror det här på? Så pratade jag med en doktor. Och så att ja, det är så att stroken går längre och längre ner i åldrarna och den ökar mer för tjejer än för killar och man vet inte riktigt varför. Det finns teorier om p-piller, stress, allt möjligt, eller hur? Ja, vi nämnde det lite grann innan du kom, ja, att det har ökat lite. Nej, du hör inte det, man hör inte bara. Det har ökat lite grann hos de här yngre, absolut. Ja.
P-piller tror jag inte att det beror på. Inte de nej, nya. Det är bara jag som nej, har men, snack. Nej, men liksom. Det kanske stressen då. Kanske det. Ja. Men jag tänkte bara kommentera det här. Det är många patienter som säger som du att när man är på sjukhuset då är det väldigt lätt att få hjälp. Ja. Även om du inte fick hjälp med ett vattenglas, vilket jag beklagar. Nej, men det var inte jag. Det var en annan snubbe. Ja, okej. Okay. Men det var inte bra. Men sen när man kommer ut så är det som ett svart hål. Och där tror jag vi måste, eller det måste vi bli bättre. Det är väldigt många. Jag har kontakt med en del kamrater från den här olyckstiden så att säga. Och det är väldigt många, nästan jag skulle säga flertalet, som känner sig väldigt utelämnade, ensamma och vilsna helt enkelt efter, därför att man har kvar fortfarande, jag menar, jag kan knappast gå utan käpp och allt, och jag vet inte om jag tränar fel, nu går jag och tränar på sats och försöker göra massa så här gymnastik, men jag känner ibland när man i den här, heter det sjukdom? Ja, det är en sjukdom det här, ja. Är stroke en sjukdom? Ja, oja. Okej, okay. Den här sjukdomen är både psykisk och fysisk. Och det fysiska, det kan man på något sätt hantera. Det kan man så här förstå. Va? Men det psykiska är väldigt jobbigt. Och där finns det ingen som kan hjälpa en. Om man inte skaffar en egen psykoterapeut eller någonting. Mm. Men där jag har till exempel, jag kan säga att jag har väl varit glad en dag de sista 4 åren, 3,5 åren. Annars så vaknar jag varje morgon med ångest och ledsnad. Vad heter det? Jag känner mig väldigt ledsen över att mitt liv har tagit den här vändningen. Men jag går ju på stan och när jag går på stan och ser alla andra går, då börjar jag nästan att gråta, va? Därför att jag blir så avundsjuk på dem på något sätt. Att de går så bra och jag stultar fram där och försöker ta mig och får ont i höfter och lår så efter ett tag. Och så det är lite... Är det där någonting som eftervården så att säga skulle titta nästan på, just det psykiska, ja, från de som ändå absolut är relativt friska? Mycket mer, mycket mer. För det påverkar aldrig. Det finns folk som tar livet av sig för att de orkar inte mer efter en stroke. Alltså. Mm. Om man frågar patienter, det finns en sån studie, man frågar i Skottland, vad ska man forska på? Ja. Då, nummer ett kommer kognitionen, tänkandet. Ja. Och nummer två kommer att lära sig att acceptera eller komma till sans med att man har haft det här. Det kommer som nummer två. Mm. Men alltså, När jag kom hem från Stockholms sjukhem, då träffar man ju grannar och kamrater och allt. Tappar den här. Jag kan säga det att alla människor har en relation till stroke. Och du säger att du har stroke, då är det alla har haft en morbror, en moster, en bekant eller någon. Det är likadant, jag brukar säga, det är likadant som med Estonia. Alla kände någon som kände någon. För det är så pass många. Och då har alla goda råd. Det finns ingen som har goda, som inte har det. Och då är det, nej men ja, hur är det? Sådär, ja, så jag kämpar på. Liksom sådär, du får inte ge upp. Du måste kämpa. Du får inte ge upp. Och det blir bättre och bättre. Du måste ha positivt tänkande, Jan. Ja, så det är liksom min svagaste gren just nu. Men det är alla är så uppmuntrande och det är ju väldigt snäll. Min fru säger det, alla vill ju bara väl. Ja, men kan de inte vilja det någon annanstans? Det är liksom... Jo, den funkar, men jag vet inte tusan hur du har satt den. Nej, det är inte jag, det är han där ute. Vi skyller på han. Den ska hänga på öronen på något vis. Ja, det ska den ju egentligen göra. Du viftar väl på öronen. Ja, det var det jag gjorde. Medicineringen då? Alltså, har den förändrats mycket? Eller tar du medicin nu eller hur? Nej, alltså
Jag har inte någon medicinering. Nej. Ska man ha det? Inte nödvändigtvis. Jo, alltså det beror ju på vad orsaken till din stroke var. Det var ju förmaksflimmer, uppfattar jag det. Och det brukar man ha livslång behandling för. Jag hade redan blodförtunnande när jag fick stroken. Mm. Ja, det, tyvärr är den inte 100. Alltså den sänker risken mycket. Men inte för det säger jag, min pappa som fick en allvarligare stroke kör ju medicin. Och det och hur den förändras. Alltså min mamma som är ju då vårdhavare i praktiken, eftersom eftervården är ju sisådär. Hur mycket den förändras och man höjer och sänker doser. Alltså att det fortfarande är ett experimenterande. Men det är väl just för att en stroke är så individuell. Kan man säga. Jag vet inte vad du tänker på, om du tänker på Varan. Det kan gå lite upp och ner. Epilepsimedicin. Ja. Nu vet jag inte. Jag ser ju pillerburkarna som han har med en massa olika. Mm. Som han, och då ska det sänkas och höjas och förändras. Mm. Och där ser jag ju en förtvivlan hos anhöriga just att kan inte vara... Funkar inte medicinen eller förändras kroppen under en... Ja, jag kan bara säga allmänt om detta att det är väldigt olika hur man förbränner mediciner. En del är väldigt lätta att ställa in på så att säga. En del åker lite upp och ner och en del är känsliga för läkemedel. Mm. Vi är individer på det. Men hjärnan som är så duktig på många sätt. Ja. Varför kan inte den vara lite snabbare på att fixa det här benet till exempel? Ja, man brukar ju säga att förbättringen kan ske under lång tid. Upp till ett år, kanske lite längre också. Ja, men jag håller på nu snart 4 år. Ja, då kommer man kanske till en platå där. Då är det, så här ska det vara resten. Det kan vara så. Vad sa du? Det kan bli bättre. Tror du det? Ja. Det var snällt sagt. Du, får jag fråga en annan sak om hjärnan? Bryr sig har hjärnan några värderingar i sig? Alltså, det bryr sig hjärnan om man tänker onda eller goda tankar? Alltså det, nu är det utanför min komfortzon. Ja, okay. Finns Gud, ja. Varför ska man gå upp på morgonen egentligen? Kan man tänka på hjärnan? Nej, men vadå? Det är ju filosofin vi är inne på. Jag menar, kan subjektet titta på sig själv? Ja. Ja, kan det? Det vet jag inte. Det är som i Matrix, va? Det är det här, va? Man har tagit ett piller och så sitter man bara och mat till maskinerna. Nej, jag vet inte. Nej, jag tror det spelar väldigt stor roll hur man är som person, ja. Men varför säger när människan säger du måste tänka positivt? Hur gör man då? Ja, men livet är ju ett jävla kamp alltså. Ja. Det är det för mig också fast jag är frisk. Och det är ännu värre när du blir sjuk. Men det är en bluff att man är lycklig hela tiden. Ja, det är en av de största myterna. Men de sjuka... Nu är det en tung debatt. Ja. Det var bra. Ja. De som är sjuka, de ska vara tacksamma. Nej. Jo. Det är min erfarenhet av det här. Du ska vara tacksam att du inte tog talet. Du ska vara tacksam att du i alla fall kan gå. Du ska vara tacksam att du kan svälja. Mm. Men friska, de behöver aldrig vara tacksamma. Nej. Men jag tänker på det varje morgon. Gör du det? Ja, det gör jag. Jag går igenom min kropp faktiskt. För när folk säger jag brukar börja här i höger och så går jag upp så här och så går jag ner. Och allting funkar. Men Jan, alltså du har ju en... Vilken Jan? Jag pratar inte med mig själv i tredje person. Jag är inte Zlatan. Alltså, vad ska man säga? Jag har ju pratat med dig i telefon också inför det här och sånt. Du har ju en otrolig humor och är en estradör och sånt. Och det här att du... Alltså, du är multisjuk och alltid deppad, men du har ju en galghumor. Alltså, du sprider ju glädje och det måste du ju känna av. Att folk skrattar. Du har ju talets gåva, om man säger så. Men jag säger som Ulf Lundell. Jag går på fest och spelar mig själv. Mm. Ah, det är så. Det är lite pessimistkonsulten också på något vis. Att det, ja. Jag vaknade på morgonen och så var den dagen förstörd. Ja. Lite så är det. Känner man igen sig. Men humöret är mycket. Ja. Jag ska tacka så mycket herrarna i alla fall. De är värda en stor applåd. Tack.
Ja, det var bra. Erik och Jan, tack så mycket. Tack. Erik, hjälper du Jan med en liten gåva? Ja, drar du upp mig. Och så drar vi upp dig. Och sådär. Och långsamt och med stil. Det var en sak till jag skulle berätta. Jag var rädd för det. Ja. Alla säger till mig, om man har fått en stroke, så säger alla så här: det gäller att ha tålamod. Du måste ha tålamod. Och det har ju aldrig varit min starkaste gren. Men då tänkte jag så här, det är därför det heter patient. Ja, det är det faktiskt. Det är sant. Ja. Ja. Det är jättebra. Ja. Nu ska vi lite broccoli-paj här ute.